Isak, Isak, jag kommer nästa sen. Hugo! Hugo! Ta på fond! Kommer du på byte nästa? Känner att vi har bollen och går framåt så ska du alltid gå på den ytan som vi gör nu. Det är jättebra. Bara våga. Så får defensiva mitten stanna kvar. Det är jättebra. Fråga Robin och andra ledare. Ja. Säg till Elias att han följer med dig. Ett till, Valle, har du det?
kanten. Kan vi börja om, killar? Ja, Alex! Men ner på 55-an, Elias! Hugo, kom då! Elias! Jag kommer då. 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 Jag kommer
Valle. Avvaktar lite Melker. Ja, lugnt och bra. Man bak, Melker. Ligger! Kom in, kom igen! Ja, Walter! Går du in? Nej, det kör vi inte. Kom in. De kommer söka den långa! Elias bakom dig! Hela tiden nu killar! Ja. Jag bara kör ni då! Säg till dem det! Gå! Ingen på ytan! Vem är på ytan då? Ja. Elias, ut lite så kan vi vända spelet. Ljus! Kom igen! Hela vägen ner! Ja, det är verkligen där!
Mohammed. Hela vägen, hela vägen. Bakom. Då kan vi jobba framåt. Där ja. Alex och Viktor också när de kliver så högt. Det finns jättemycket att hitta på Viktor killar. Aktiv Viktor, vill ha boll.
Attack! Mål! Stanna,
Far in och bakom. Elias, Elias, vi kan vara bakom. Det är bra. Kom då! Kom då! Hela vägen! Bra boll!
Jättebra. Jättebra Samuel, det är en jättefin boll. Fint att ta ansvar också visar dig Samuel, det är jättebra, bara fortsätt köra på. Det kommer. Vänd framåt istället. Visa killar, visa. Det är bra, skjut nu. Vänst och där. Thank you.
mitten. Det är bra där, Noah. Kliv in i de situationerna ordentligt nu. Thank you.
dum. Den är inte dålig. Oj. Bra Viktor. Lucas! Bra jobb, Lucas! Bra! Bra jobb, killar!
Bra, Hugo! Felix! Jättebra för dig till Levi! Kom igen Levi! Kom in lite Elias i mitten av nummer 15 när vi tappar boll. Vi tappar boll så nu är Oskar högt uppe. Oj! Kalla! Testa! Nej, det var Hugo! Stöd! Så faller du tillbaka igen Hugo! Kommer du hem igen? Ja! Thank you.
Oliver, vi kommer! Felix, vänsterback! Vi har inte så mycket. Vi har Carlo, vi byter ändå här, Carlo! Asgard! Hey!
Fortsätt upp med laget! Finns in hela vägen hem nu! Kommer slå långt ju! Alex! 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 Hem! Men du så byter du! Kom!